I det blivande kungariket Sverige fanns ett landskap utan egentligt namn. Ett landskap av äventyr och utmaningar, av strävan och far i legendernas och sägnernas tid. Ett landskap som skulle bli Österbotten. Det här är berättelsen om Gudmund, Jakobs son, i Närpes socken i nådens år 1424. Han är en god jägare och fiskare. Säljaktsfärderna på vårvintern är något av det bästa han vet. En dag i början av mars ger de sig iväg. Ett sällskap om 10 män som samsas om en fältbåt. Det tar inte länge förrän de siktar den första sälen. Jakten inleds och den går över förväntan. De får många sälar redan de första dagarna. Vädret är bra och de har gott om proviant. Men plötsligt efter 3 dagar börjar molnen hopa sig på himlen och en storm blåser upp. Gudmund ligger med 2 andra på vakt ute på isen när snön börjar pyra och vinden piskar dem i ansiktet. De förlorar båten helt ur sikte. De känner att isen rör sig under dem. Gudmund känner skräcken fylla honom. Plötsligt hörs ett fruktansvärt dån och isen brister under dem. Nu klamrar de sig fast vid ett isflak, ensamma och utlämnade. Mörkret faller på och Gudmund och de 2 andra, Johan och Olof, turas om att vaka och hålla varandra varma. Då det ljusnar ser Gudmund en annan av kamraterna, Björn, flyta omkring ensam på ett angränsande isflak. Han ligger dödstrött och håller i sin harpun. Med sina sista krafter lyckas Björn ta sig över till deras isflak. Men han är så frusen att han en stund senare inte andas mer. Havet blir hans grav. Johan förtvivlar. Ack, vi olyckliga! Här ser vi nu det havsdjup som ska bli vår grav. Och inte vet vi hur det går med vår frälsning. Det känns som om hoppet skulle vara ute. Men då drar Gudmund sig till minnes att det i Stockholm finns en nådabild. En helig bild av vår frälsare när han tas ner från korset i svartbrödernas kloster. Många gånger har Gudmund varit över till Stockholm. Han minns hur man har talat om nådabilden som hjälpt många som fallit i havet eller lidit skeppsbrott. Dess heliga kraft räcker till även om man inte längre kan tala. Blotta tanken på korset hjälper. Männen lovar varandra att de ska vallfärda till klostret om de blir räddade och offra en vaxbild som tack. När de tänker på det heliga korset känns allt genast bättre. Dagen blir natt och natten blir dag. 2 gånger om. Nu är männen totalt utmattade och provianten för länge sedan slut. Då händer det ofattbara. En svag linje skymtar i fjärran. Det måste vara land. Västanvinden för dem mot kusten och på den 8:e dagen når de land. Dödströtta börjar de vandra upp mot en gård där de stöter på vänliga människor. De förstår att de drivit en lång, lång väg söderut, minst 15 mil. Efter att ha vilat upp sig ett par dagar inleder de sin långa vandring hemåt längs kustens stigar. I Närpes väntar deras familjer förtvivlade. 4 av männen har lyckats ta sig hem, men resten har varit försvunna i 4 veckor. Man befarar det värsta.
Men sorgen förbyts i glädje en vacker vårvinterdag, när tre trötta men lyckliga vandrare slutligen anländer till byn. Gudmund, Johan och Olof kommer ihåg sitt löfte. De ska vallfärda till Stockholm bara sommaren nalkas. Nådabilden har räddat deras liv. En måndag i maj på annan dag pingst i Herrens år 1424 är de framme i Stockholm och knäböjer vid den heliga skulpturen i Svartbrödernas kyrka. Mirakelsamlingen där berättelsen om Gudmund ingår nedtecknades på latin av en munk vid namn Gregorius på 1420-talet och förvaras idag i Linköpings stiftsbibliotek. Nådabilden var en förgylld skulptur som kallades för Helga lösen och föreställde Kristi nedtagning från korset. Den var vida känd i det medeltida Norden för sin undergörande kraft. Nådabilden förstördes troligen i samband med reformationen, när Svartbrödraklostret stängdes och förstördes. År 2016 hittades murrester av det som sannolikt var klostrets kyrka. Den låg delvis under det som idag är Storkyrkoskolan i Gamla stan. Men klostrets källare finns bevarad och den kan vi besöka än idag.